Hej alla glada! Jag tänkte börja med att säga några ord om folkutbytet. Ibland så har jag fått höra att det här med att folket i ett land, eller då säger man gärna befolkningen, som ju är ett mer neutralt ord. För vi vet vad ett folk är. Svenskar är ett folk. Danskar är ett folk. Italienare är ett folk. Skottar är ett folk. Men befolkningen, det kan ju vara lite vad som helst. Så de här som inte tycker att folkutbytet är någonting att bråka om kan då säga saker av sorten att befolkningen byts ut över tid är väl ingenting konstigt. Låt mig då säga följande. Att det vi ser idag i Sverige och i många andra länder runt om i västvärlden är någonting som vi inte har sett på över 1000 år. Ja, kanske i något land som jag inte kommer på just nu. Det kan väl ha hänt. Alltså, nu talar vi om västerlandet, men okej. De amerikanska indianerna, de är ju i praktiken utbytta. De har bytts ut mot vita och negrer. Ja, det finns indianer kvar, men de är inte speciellt många. De märks nästan inte. Jag har varit i USA flera månader i sträck av gången, så jag vet att de är nästan osynliga. Sen kan då många negrer och också vita vilja skryta till det med att de har indianblod, och det kanske de har. Men när det gällde Elizabeth Warren så verkade det ju som att det mest bara var skryt. Men om vi ser på Sverige, så Sverige har ju haft ett dominerande folk, åtminstone sedan folkvandringstiden. Åtminstone sedan fimbulvintern. Åtminstone sedan 500-talet och troligen ännu längre. Nämligen det svenska. Man kan säga att svenska folket uppstod genom att svearna och götarna smälte samman till ett folk. Det vore nog inte helt fel att säga. Och det folket har varit dominerande i det land som vi idag kallar Sverige, så länge någon kan minnas. Det har funnits andra folk i Sverige. Det har funnits lappar och finnar i norr. Det har funnits invandrade folk i form av valloner, skottar, tyskar och förstås också nytillkomna finnar som har bosatt sig bland annat i Värmland, Dalarna, Hälsingland, Bergslagen och olika delar. Förstås har det alltid talats finska i Stockholm. Finnarna som bodde i Värmland höll fast vid sitt språk och sin kultur i flera hundra år, medan förstås de finnar som exempelvis bosatt sig i Stockholm sedan medeltiden på någon eller några generationer gått upp i det svenska folkhavet. Det är heller inget problem. Att en genomsnittlig svensk har några procent finne i sig gör inte den svensken till finne. Precis som att en genomsnittlig finne har lite svensk i sig gör inte finnen till svensk. Det vittnar bara om att våra folk sedan urminnes tider har bott grannar med varandra och förstås ibland bosatt sig, flyttat över Östersjön åt olika håll och blandat oss med varandra. Och ibland också bildat etniska enklaver hos varandra. Skogsfinnarna i Värmland till exempel. Eller finlandssvenskarna på det finska fastlandet, där det ibland nog kan hävdas att svenskarna faktiskt har bott där längre än finnarna. Alltså jag talar om kustområdet. Det kan nog hävdas i en del fall. Kanske inte i samtliga fall, men i en del fall. Det är ingenting konstigt. Men faktum kvarstår att så länge någon kan minnas, så länge det finns skriftliga källor som talar om Sverige, svearnas rike och svionerna, så har svenskarna varit absolut dominerande folk i Sverige. Det är det som nu håller på att ändras och det ändras snabbt. Svenskarna kommer förstås att vara det största folkslaget i Sverige, även när svenskarna blir minoritet i sitt eget land. Så kommer det att vara. Jag tror inte att vi kommer att bli lika osynliga som indianerna har blivit i USA. Och det kanske finns andra delar av USA där indianerna märks mer.
I Wisconsin märkte jag som inte speciellt mycket. Jag träffade på någon enstaka. Det gjorde jag. Men med denna lilla inledning om folkbytet som måste stoppas, så skulle jag då vilja fortsätta med att tacka alla som stödjer mitt arbete. Tack Jocke, du vet vem du är. Och alla andra som tidigare och senare har bidragit till den här kanalen och till mig, det tackar jag väldigt mycket för. Det är en stor motivation ska ni veta, faktiskt. Att rent konkret få veta att det är någon som gillar det man gör. Så det är jag väldigt glad för. Och titta i den fastnående kommentaren i kommentarfältet. Där finns all nödvändig information. Om du skulle vilja kontakta mig av något skäl så finns min e-postadress också där. Om du vill anlita mig för släktforskning i Sverige så skicka ett e-brev till mig. Min e-postadress står som sagt där. I den fastnående kommentaren i kommentarfältet. Så nu tänkte jag att vi skulle gå vidare. Jan Emanuel har lanserat en lista till EU-parlamentsvalet. Och jag tittar lite grann på den sidan. Adressen är folklistan.se. Och när man går in på sidan så möts man då av en bild av Jan Emanuel och Sara Skyttedal. Hon är tydligen dragplåster ihop med Jan Emanuel till den här listan. Och när man då går ner på sidan för att titta här så först så kommer då, står det då, sätt gränser för EU och en bild av Jan Emanuel och Sara Skyttedal. Sen kommer en lista där det står topp 10 prioriteringar. 1. Skrota asylrätten. Och sen står det ingenting mer. Jo, siffrorna 1 till 10 är med, men det är bara ettan där det står någonting. Skrota asylrätten. Och sen kommer det, önska dig inte bättre politiker, bli en. Ja, man kan tydligen kandidera för dem. Bli kandidat står det. De går till val med en öppen lista. Man kan ju förstå, jag undrar ju förstås vad som krävs för att bli kandidat. Så jag tänkte jag trycker på bli kandidat för att se om det kommer någon information. Ja, de har en öppen lista. Du som är sympatisör kan kandidera. Man kan tydligen anmäla sig som kandidat. Man måste anmäla samtycke på Valmyndighetens hemsida och man måste legitimera sig med bank-ID. Så ja, det kan man ju göra. Om man vill. Men de har tydligen bara en punkt. Så. Ska vi se här om vi trycker på prioriteringar då. Om det kommer upp någon mer information då. Våra prioriteringar. Sätt gränser för EU. Skrota asylrätten. Och det var allt. En hel del text under de här två punkterna. Varför de tycker så här. De vill tydligen inte lämna EU. Om det är så att du tycker att Sverige ska lämna EU så rekommenderar jag att du röstar på Alternativ för Sverige. Och de vill skrota asylrätten. Det håller jag för all del med om. Men personligen skulle jag säga att det är en bra början, men det räcker inte. Dessutom behövs massiv och påtvingad återvandring av människor som inte har i Sverige att göra. Så, om vi då trycker på kandidater för att se vilka mer det är då. Först är det Jan Emanuel. Det står inte ens vad han heter i efternamn. Han heter väl Johansson har jag för mig. Men ja, Jan Emanuel. Och sen kommer Sara Skyttedal. Som redan är Europaparlamentariker. Fast hon har ju då lämnat Kristdemokraterna. Hon blev väl utsparkad tror jag. Jag vet inte riktigt. Och så försökte hon gå med i Sverigedemokraterna, men det gick inte så bra. För Sverigedemokraterna
var minst sagt skeptiska till henne, och i det får jag väl ge dem rätt, eller jag förstår dem. Hon verkar vara lite riskabel att ha i sitt parti. Och sen skulle jag hoppas att fler kandidater kom upp på sidan, men det... Jo, nu ska vi se här om det händer någonting på den här sidan. Den verkar vara lite långsam. Den är minst sagt långsam. Det tycks inte komma några fler kandidater. Jag hörde hos det fria Sverige att det fanns fler, men de övriga kandidaterna var mest sömnpiller. Det är Jan Emanuel och Sara Skyttedal som ska få in den här listan i EU-parlamentet. Och jag kan väl säga så här att det här är alltså en lista. Det är inte ett parti. Fast det fungerar väl som ett parti i alla fall. Eller alltså, ja. Man får ju kryssa på den man gillar då, om man ska rösta på den här listan. Personligen har jag ingen större tro på den här listan, får jag väl säga. Utan jag tycker att det är bättre att rösta på Alternativ för Sverige. De har i alla fall en politik. De här har, ja, en punkt, eller två. Det är vad de har. Men vi kanske ska ta och titta på övriga nyheter. Så vi kan ju börja med den här. Anna Kinberg Batra. Tråkigt att det avslöjas att jag ger mina kompisar miljonlöner. Jag tror inte att det är ett direkt citat, men det är rubriken till en artikel i Fria Tider. Och artikeln som publicerades idag, den 10 april, lyder så här. Efter 2 veckors tystnad uttalar sig Stockholms landshövding Anna Kinberg Batra till slut om sina kompisrekryteringar. Framförallt tycker jag att det är tråkigt att både jag och myndigheten blir ifrågasatta. Och det ansvaret är ju ytterst mitt, säger landshövdingen till TV4 Nyheterna. Aftonbladet har avslöjat att Anna Kinberg Batra, som tidigare var partiledare för Moderaterna, har gett kompisar jobb med månadslön på 90 000 skattekronor på länsstyrelsen. Jobben har inte utannonserats på annat sätt än genom att en lapp satts upp i receptionen och kompisarna var de enda sökandena. Anna Kinberg Batra hävdar att kompisarna är högt kvalificerade personer. Hon förklarar för TV4 att hon ser fram emot att sitta kvar som landshövding i Stockholms län. Ja, vad ska man säga? Det är den gamla vanliga korruptionen. Jag kan säga att jag har noterat att det är någon slags historia mellan Christian Petersson och Bilan Osman. Jag väntar med att kommentera den till att se vad det egentligen handlar om. Med att de verkar ha haft någon slags relation. Men jag har sett väldigt lite information. Han skulle ju släppa någon bomb. Och det kanske han har gjort, men jag har inte lyckats hitta någon stor bomb från Christian Petersson. Det skulle tydligen vara någon som läckte uppgifter till Expo. Han skulle tydligen ha, ja, jag väntar med att kommentera tills jag vet mer. Vi går vidare istället. Igår, den 9 april, så publicerades Fria Tider en artikel med rubriken Sverigedemokraterna tar åt sig äran för utvisad 36-åring. Och artikeln lyder som följer. Sverigedemokraterna framställer det som att det är deras förtjänst att en kriminell 36-åring utvisas efter 35 år i Sverige. Men i själva verket genomfördes lagändringen av den förra socialdemokratiska regeringen. I en artikel som fick stor spridning skrev Fria Tider förra veckan om en 36-årig man från Chile som dömts till utvisning av hovrätten trots att han kom till Sverige som ettåring. Nu har till sist även Expressen rapporterat om fallet, vilket har fått Sverigedemokraterna att uppmärksamma saken. I ett inlägg på sociala medier kommenterar partiet Expressens artikel med bild med budskapet "Vi utvisar kriminella utlänningar". På X har Sverigedemokraterna fått många hyllande kommentarer, men i själva verket är utvisningen ett resultat av en proposition från den förra regeringen. Lagen trädde i kraft den 1 augusti 2022. Vissa av personerna som kommenterar inlägget påpekar detta
samt att den sverigedemokratiskt stödda regeringen, trots löften om paradigmskifte, fortsätter att ta in minst lika många invandrare som tidigare regeringar. Ja, vad ska man säga? Jag väntar på paradigmskiftet. Jag kanske får vänta. Vi får se. Sen tänkte jag säga lite grann om Annika Strandhäll. Det är en annan artikel i Fria Tider, också publicerad igår, med rubriken Strandhäll skippar omröstningen om könsbyteslagen. Och artikeln lyder som följer. Annika Strandhäll, Socialdemokraterna, har varit en av de främsta motståndarna mot den nya könsbyteslagen. Men när omröstningen sker i riksdagen kommer hon inte att vara på plats. Enligt uppgifter till Ekot kommer Strandhäll, ordförande i Socialdemokraternas kvinnoförbund, att missa omröstningen nästa vecka. Istället planerar den socialdemokratiska toppen att delta i ett möte i Strasbourg med Europarådets svenska delegation. Omröstningen i kammaren om den mycket omdebatterade lagen är planerad till den 17 april. Kommentar från min sida. Nu har jag sett både 17 och 18 april nyligen i olika medier, så jag vet faktiskt inte. Men den 17 eller den 18 april är alltså lagen planerad att röstas om. Vi får se. Jag fortsätter med artikeln. På begäran av Kristdemokraterna kommer det råda så kallat kvittningsförbud, vilket innebär att ledamöter som i vanliga fall kan skolka från omröstningen utan att resultatet påverkas. Kvittningen brukar också utnyttjas av politiker som inte vill behöva rösta emot sin egen partilinje. Något som är extremt ovanligt i svensk riksdagspolitik. Mattias Karlsson, Sverigedemokraterna, skriver på X att hans partis representanter i Europarådet, till skillnad från Annika Strandhäll, kommer att respektera kvittningsförbudet, stanna hemma och försöka stoppa en för Sverige destruktiv lagstiftning. Enligt Ekot kommer andra ledamöter också att missa omröstningen. 5 ledamöter ska enligt plan besöka FNs generalförsamling i New York. Strandhäll tycker alltså att det är viktigare att vara i Strasbourg och delta i ett möte där än att försöka stoppa den här lagen. Det var ju tråkigt, kan man ju säga. Och så tänkte jag avsluta med att gå över Atlanten och tala om Tucker Carlson. Också Fria Tider. Och rubriken där lyder Tucker Carlson, obegripligt stöd till stat som spränger kyrkor och dödar kristna. Slutcitat. Det är alltså ett citat från honom enligt rubriken. Artikeln publicerades idag den 10 april och den lyder så här. Den mycket populära konservativa opinionsbildaren Tucker Carlson är den senaste i raden av högerprofiler i USA som öppet riktar hård kritik mot Israel. I en intervju med en kristen pastor från Betlehem ifrågasätter Tucker Carlson både den amerikanska regeringens och amerikanska kristnas stöd till Israel. Om du vaknar på morgonen och bestämmer dig för att din kristna tro kräver att du stöder en utländsk regering som spränger kyrkor och dödar kristna, då tror jag att du har tappat tråden, säger Carlson bland annat. Han konstaterar att självutnämnda kristna skickar pengar till Israel som går till att förtrycka kristna i Mellanöstern. Pastorn förklarar att pengarna som de kristna donerar både går till Israels militär och till bosättare. Han säger att han förgäves har försökt förmå evangeliskt kristna ledare i USA att förstå att deras bidrag går till att förfölja trosbröder. Vidare berättar pastorn om hur det gick till när Israel bombade en urgammal kristen kyrka tidigare under kriget och 18 kristna, varav flera barn som sökt skydd i byggnaden, dödades. Denna händelse mörkades dock i kristna medier, konstaterar pastorn. Vi trodde att kyrkan var en trygg plats, säger han. I intervjun diskuteras också att evangelisk kristendom inte ens erkänns som tillåten religion
i Israel och att det är straffbart för kristna att missionera i landet. I östra Jerusalem blir kristna ständigt trakasserade av ortodoxa judar som attackerar kyrkor, hetsar mot kristna och spottar på dem när de går förbi dem på gatorna. En israelisk bosättare förklarade i början av oktober förra året, strax innan kriget bröt ut, att det är en judisk sedvänja att spotta på kristna. Israels säkerhetsminister Itamar Ben-Gvir, med ansvar för bland annat polis- och fängelsemyndigheten, uppgav i samma veva att spottandet på kristna är fullt lagligt i landet. Även ministern har tidigare sagt att detta beteende är en urgammal judisk tradition. De som genomför attackerna hålls aldrig ansvariga, säger pastorn i intervjun med Tucker Carlson. Att villkorslöst stödja Israel har sedan länge i praktiken varit obligatoriskt för konservativa i USA. Men den senaste tiden har allt fler börjat ifrågasätta upplägget. Candace Owens, en annan konservativ profil som är mycket populär, tvingades nyligen lämna medienätverket Daily Wire efter att ha ifrågasatt Israels krigföring och hamnat i konflikt med en sionistisk rabbin. Så ja, vad ska jag säga? Den här kristna sionismen är, om jag ska säga det vänligt, ett missförstånd av kristendom. Jesus talade om hörnstenen och jag minns inte exakt hur det står i skriften, men det står någonting i stil med ve dem som faller på hörnstenen. Jag kan inte förstå det på något sätt än att det är Jesus själv som är hörnstenen för bygget. Alltså kristendomen och den kristna civilisationen och frälsningen. Och judarna förkastade Kristus, de förkastade sin egen Messias och föll därmed på hörnstenen. Judarna kan vända om och bli kristna och får då ta del av frälsningen. Men det finns inget skäl att som kristen idag hylla staten Israel eller att förtiga hur staten Israel behandlar kristna. Alltså, vi vet att kristna förföljs av muslimer och i muslimska länder, precis som kristendom förföljs i kommunistiska länder. Vi vet det. Det är inte kontroversiellt bland kristna eller i högersammanhang att påpeka detta. Men det ska alltså förtigas att Israel och judarna också förföljer kristna. Och jag tror att resonemanget handlar om att Jesus Kristus föddes som jude. Men hans egna förkastade honom och har ställt sig utanför frälsningen, utanför Guds nåd. De kan få del av den genom att ta emot Jesus Kristus som frälsare. Så länge de inte gör det så står de utanför nåden och det finns inget skäl för oss att förtiga vad Israel gör mot kristna. Utan det bör snarare uppmärksammas. Och att Tucker Carlson uppmärksammar det här är jättebra. Så ja, med det sagt så tackar jag alla som har lyssnat. Jag hoppas alla får en fortsatt bra dag, en trevlig vecka. Vilken tid det nu är när du lyssnar på det här. Vi ses och hörs. Gud bevare svenskarna och Sverige, för det behövs.